Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog. Ja, då ska jag känna hjärtligt välkomna till Glimts Sport eftermiddag här, och vi har fått en ny gäst, och det är ingen mindre än Bandy Baltics huvudtränare Kai Nordin. Välkommen. Tack så mycket. Bandyn har steppat upp ett steg, Kai. Ja, vi har fått till ett bra so far. Ja, du fick den här frågan i våras här om du ville ta det här, och hur tänkte du? Ja, först var det menat i Borslö 24 med pojkarna, men sen fick jag frågan om att bli huvudtränare, så jag funderar väl inte så superlänge, men lite grann i alla fall. Så. Men sen tackar jag. Då är ju bandyn i blodet lite grann. Ja, men så är det. Så jag saknar bandyn lite grann. Så att, ja, det var kul. Och det här ni gjorde under sommaren, där, då, det kanske man inte gjort i Baltic på några år. Ni tränar rätt så hårt där. Ja, vi steppar väl öppet lite. Vi har kört på rätt, ja, rejält hårt har vi gjort. Så pojkar har kämpat på bra i sommar. Har det. Och det var ju också en av anledningarna att du kände att nu är det lite mer allvar. Ja, men vill jag är ju sån, gör jag något så vill jag göra det ordentligt. Och då fick jag med mig hela laget på, så det var inga bekymmer. Mm, när du tittar på truppen då, vad tänkte du då? Det är en ung trupp. Men träningsvillig, som vill framåt. Väldigt potential i truppen. Så. Ja, så det var inte så mycket att fundera på. Nej, det har ju varit lite så där tuffare tidigare år, men nu... Har du någon förklaring förutom med träningen? Det har blivit ett annat go nu. Jag vet inte vad förklaringen är riktigt. Det blir ju ett år äldre pojkar, så att det utvecklas ju. Sen försöker vi väl att spela lite rakare bandy. Lite mer offensiv bandy. Och det verkar ju att passas så här långt i alla fall. Ja, om du tittar på höstsäsongen här då, vad säger du om ett spel? Det har funkat jättebra. Vi har väl blivit lite sleten nu på slutet. Det har varit tätt med matcher. Det blir mest mentalt att bli trött. Liksom. Så att det här uppehållet nu till jul kom ganska lägligt. Men vi har ju spelat som bäst mot, ja, på förhand tippat topplag som Falun. Och, ja, det spelar vi riktigt bra mot. Jag har ju lång segersvita. Ni har haft också matcher utan förlust. Och så där. Det är många år sedan det såg ut så. Ja, det är det. Så det är ju roligt att vi har tagit ett steg till. Det känns ju så att... Nej, men det är skoj. Du sa offensiv bandy satsar ni på nu, men ni måste ju ha täta bakfront till att börja med kanske. Absolut. Det är ju en klysch, men defensiven är den som bygger offensiven också. Då. Så att, nej, vi tummar ju inget på defensiven, men när vi väl går till anfall så vill vi gå till anfall. Ni är ju väldigt nära. Ni är ju absoluta toppen. Här hade du förväntat dig det. Nej, det kanske man inte hade. Jag vet inte. Vi hade väl en målsättning att vara en bit upp över halva i alla fall. Det hade vi ju. Sen vart där, det vet man ju inte. För det är ju en del klassiska lag med den här serien som ni spelar i. Är lag som du har spelat i när Baltic var riktigt på topp då? Ja, men det är det ju. Det är ju Falun och Ljusdal och Katrineholm och de här lagarna. De är ju bra. Mm, det har lite oflytt också med väder här, får jag säga, så det har varit extra starkt under hösten här, det har varit rätt tufft. Ja, vi har tufft träningsförhållande har vi haft. Det har inte varit många pass som det har varit kanon före, men vi har gjort det bäst av det, och vi vet ju förutsättningarna när vi kommer in i säsongen, så att vi är ju mentalt förberedda på det. Är det några spelare som då som har blivit överraskade att de är så pass bra eller? Nej, men jag tycker framförallt det är bredden. Vi har ju haft, ja, vi har ju rullat på hela truppen, att de som kommer in all bidrar, så det är inte så stor skillnad vilket lag vi har på pappret, utan alla bidrar och kämpar, och nej, men det är mest imponerande av. Sen har vi Erik Wallman bak som är pappan i laget, han styr upp försvaret jättebra. Sen är det ju Ted och Jonas på mitten som... Ted Wiklund och Jonas. Jonas Wennerström. Det är väl de som driver laget, men alla är verkligen delaktiga. Så det tror jag är vår styrka.
Men här de senaste åren, har bandyn förändrats mycket tycker du i spelet eller? Ja, sen jag slutade så har det blivit mer, man är mer rädd om bollen. Man vänder gärna hem när man är, man kan nästan komma ända upp till straffområdet sen då ska man vända ur. Och för att man är så rädd att bli med bollen då, så att det försöker jag väl att komma ifrån lite, eller vi försöker att komma ifrån lite. Är det lite grann som i andra sporter att det är spelvändningarna som är farliga? Ja, tappar en bollen på fel ställe så är det ju farligt för kontering såklart. Men jag vill spela, eller vi vill spela en offensiv bandy. Det är både roligt att spela och det är roligt att se på. Mm, du är mer än nöjd med hösten så här långt? Men det är absolut, det är jag. Mm. Oh, ja. Nu fick ni ingen annan match, det är ju klassiskt i bandy annars, men ni får en hemmamatch den 29 där då? Ja, men det får vi. Så vi laddar, får ladd för det. Det är ju först, det vänder ju mot like nu, så att vi har ju dem på annan dag bort och så är det hem 29 som du säger där. Så. Vad ska man sätta för de målsättningar när det gäller vart ni ska ta vägen? Det lyktar ju lite högsta serien nästan om allting slår rätt. Ja, om allt slår rätt, ja. Nu har vi inte ens spelat halvserien än. Men det är klart men att det överraskar sen, positivt. Det tycker jag, absolut. Så vi ska ju försöka rida på den här vågen så länge det går. Så är det ju. Vi går ut för det. Vinna varje match. Så sett då. Och vi känner, nu har vi ju slagit topplag också. Att, ja, men det, vi ser framåt. Är det något av lagarna i serien som ni känner att de här slår inte? Eller ni känner att ni kan slå alla nu? Nej, men det känns väl som vi kan slå alla, det tycker jag. Det är väl Ljusdal där som har gått som tåg då. De har vi ju hem sen där så att... Också ett gammalt bandyfäste. Ja, men det är absolut. Så det blir en klassisk match också så att... Nej, det ska bli roligt. Mm, vad förväntar du av 2020 och resten av säsongen? Då? Jag hoppas att vi kan hålla upp vårat spel och intensiteten och att vi framförallt klarar oss av skador och sjukdomar. Vi har ju inte superbred trupp, men... Så att, nej, men jag hoppas att vi får vara skadefri och att vi orkar jobba vidare på det vi har startat. Det är det viktigaste det är så här långt, tycker du? Att vi fortsätter med det vi har börjat på, att vi inte tummar på något. Nej, då kommer det gå bra. Vilka favoriter i serien då som du ser då när ni vänder här nu? Men Ljusdal ser ju stark ut. Sen Falun tror jag väl steppar upp lite också. De har haft en trög start. Sen Katrin har de med upp i toppen. Så det är många bra lag. Tellus också med upp i toppen där. Så att, nej, men det är en jämn serie. Bandyn generellt här då, hur ser det ut tycker du? Ni behöver en hall. Ja, men det behöver vi. Absolut. Och det är väl på gång nu vad jag förstår. Så att det ser vi verkligen fram emot. Det gör vi. Mm. Det ser positivt ut för bandyn Kai nu det här året. Ja, men det tycker jag. Absolut. Det känns ju som det börjar på att snackas lite bandy på stan. Och, så det är ju superskoj. Det är det. Ni har väl någon enkronasmatch här sen på andra sidan nyår också som ni fäller och extrema folk till. Ja. Ja, man hoppas att folk hittar tillbaka till Tingvalla nu. Nu har det ju inte varit något superväder och gått på band i, men ja, jag hoppas att det hittar tillbaka. Det blir riktig vinter så blir det roligare att gå på band i kanske då. Ja, men så är det väl. Så är det väl. Det är väl inte så roligt att stå ute i regn kanske, jag vet inte. Men det finns ju tak över läktaren så att, ja. Karolin, huvudtränare i EF Baltic, lycka till nu 2020 hemma avslutningen på säsongen. Tusen tack. Och till er andra då här, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Facebook, Instagram. Och är det så att ni stannar hemma en kväll och Idol är slut och det inte är något talang eller någonting så är det bara att slå på Glimt.tv, en utmärkt playkanal. Är ni ute på kvällen och är hemma sen på lördag morgon så går det lika bra att se Glimt.tv även då av vår eminenta playkanal för Melodikrysset kanske. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog.